Vi tackar er så hemskt mycket. Får jag säga bara en sak innan jag slutar? För det är nämligen så här att när jag var med i SVT så fick jag inte säga min sista replik. Och jag tycker det skulle vara väldigt kul om jag fick göra det nu. Därför att det är nämligen så här. Jag har nämligen varit tillsammans med min sambo i 8 månader. Lars Ohly har sagt något fantastiskt. I kvällsöppet skickar vi vidare. Lennart Ekdahl kommer ta hand om det. Ses imorgon.